Skriker efter sömnen, hjärnan säger nej. Och jag tänker att jag aldrig mer ska träffa någon som dig. Skaka om mitt huvud och förstora min bild. Du visade ett ställe där man gör vad fan man vill. Polisen kom och skrek och slog och spottade på mig. Det var i förrgår när jag stod och väntade på dig. Fan, det är lite så jävla pissigt. Så vad gör du här? Jag sa, här får man stå. De sa, stick iväg ditt svin. Och jag sa, varför då? Så nu är jag slagen gul och blå utanpå innan till. Så snälla ta mig dit där man får göra som man vill. Jag såg dig dö i höstas och jag tror jag följer med. Men jag är bara 21 och du blev 23. Och sen kan jag inte mer texten. Det var jättefint. Fan vad bra, jag vill också gråta. Det är bra. Vi har också nästan gråtit. Det är jävligt bra. Vi kommer aldrig bli jävla lika bra som sluta. Du. Sluta, vi kommer visst bli så bra. Hur länge har du spelat? I 4 år. Ja, du ser. Det tar ett tag innan man lär sig. Orka fan, inte vänta i 4 år. Nej, inte 4 år.